Och nu är det alltså den 29:e gången som julfesten drar igång. Och den började alltså 1990. Så det är ett tag sedan. Och jag tror att jag var med någon gång från 2000, eller 1993 kanske, där omkring. Höll på i nästan 20 år och stod och snackade massa här och presenterade band. Och nu ska vi se om jag kan läsa innantill, för det här är inte så lätt. Aeropyornis, det är den där mannen som spelar på sin ukulele. Och det är en komposition, så är det någon sorts virtuos av något slag, eller är det inte det? Virtuos vet jag väl inte om man kan kalla mig en. Ja, kallar det inte virtuos. Vi säger att du är det i alla fall. Ja. Välkommen upp på scen och starta showen idag. Woo! Woo! Jag hörs jag. Hej! Den låter jättevass. Det är jättekul. Det är nästan som att den är genom en förstärkare. Hej! Jag kommer att köra jättemånga nya låtar. Och jag kommer inte hinna prata mellan dem. Den här första låten heter God Part 1. You are a god. Yes, you are a god. You are the consciousness commanding trillions of elementary particles. They're all connected and willing to do your bidding to save your soul. No one's gonna save you but yourself and your people. We are your people. And what the hell does saving mean to you anyway? It means a blissful paradise of your mind. Från Gud går vi till Satan. Den här låten heter Satanic Love. Nästa låt heter Alchemical Energy. If you need some energy, then you should give some energy. And we can switch it up and learn together. That we'll be stronger, united. Forever we will carry on. And we all feel one. Jag tycker
tycker om korta låtar för att de går att komma ihåg. Så jag har inte ens med mig min setlist på scen. Woo! Eller hur? Coolt va? Nästa låt heter DNS. Och den går så här. Propagandhi. Och den går så här. Terror. Propagandhi. You'll hear him. Save us from their evil word while your darkness stands on the turn. Save us from their evil word while your darkness stands on the tether. If you hide away our culture, we'll build cities in the dark. And if you really wanted us to change, well then you'll know that things, they are very strange. Save us from their evil word while your darkness stands on the tether. Save us from their evil word while your darkness stands on the tether. Propagandhi, and you'll hear him, you'll hear him. Save us from the evil word while your darkness stands undeterred, yeah. Save us from the evil word while your darkness stands undeterred. Yes! Du vet hur jag ska göra! Jag får en applåd av 10 personer. Det betyder att jag har lyckats fånga alla i en trollbundenhet som gör att de inte kan röra på kroppen. Det är fantastiskt, fantastiskt. Nästa låt är en extra cool låt som handlar om våran framtid. Den heter Super Heavy Metal Starship. Thank you.
on our super heavy metal Starship festival. Soon in our galaxy, man, you come join our mitt vatten. Det var inte med i låten. Du har en stor röd vattenflaska där borta vid kassan. Är det någon som vill springa och hämta den? Så. Ja, jag går snabbt framåt här. Det här går också snabbt framåt. Bra att jag hinner andas och få en sån naturlig paus. Tack, tack, tack. Kolla, den är också gjord av metall. Mm. Nej, det har jag inte. Vi började för sent. För att nästa låt, den heter Stress är inte min grej. Varför har du så bråttom? Idag är det något som du valt var dag. Gillar du stress? Så då tar jag min mest kontroversiella låt någonsin och jag dedikerar den till Jari Porsgär. Jag kan uttala det. Nice! Den här heter Legalisera. Och den går så här. Jag vill berusa mig. Oh, they say.
du blir ju inte tjock. Och dina tänder ramlar inte på hopp. Och får vi sen plantera av det, så håller klockboken sig fet. Här hallå, ja, nu hörs jag. Här är Pionis. Han fick en applåd av er, men han kan få en till det. Nu så vill jag ha Jens och Hannes på scenen och de sitter där.